Så vi smiter direkt ner till Lefodell och Fjällrödingen. Yes. Se vad han hittar på där borta. Och det är ju inte många minuter kvar. Fyra. Detta är ju då den rätten som Leo har tränat på i många månader. Och den ska sitta 100%. Ja. Vi kommer se en helt annan teknisk nivå på den här rätten, givetvis. De har övat på den flera månader och de har alla 5 timmarna idag på sig att tillaga denna rätten. Till skillnad från dovhjorten då, som var råvarukorg och 3 timmar. Det är 2 helt olika matlagningsstilar. Leos finalrätt, rödingen här, det är en snabbgravad varmrökt och äppelinkokt fjällröding med mandlar och silmärkt kalixlöjrom som serveras med en rostad och fatsig rotselleri. Puré på svenska vinteräpplen, smältande shiitake samt selleri och äppeldashi. Ja, det är lite häftigt att se här då den här kombinationen med smakerna, lite asiatiskt med det svenska här. Det kommer bli väldigt intressant smaka. Tycker hejarklacken är lite väl tam. Det hörs lite dåligt. Kom igen då. Det är 2 minuter kvar alldeles strax. Så det är lugn och ro i köket och det verkar vara styr på det mesta. Precis som tidigare. Direkt efter nu då Leo har lagt upp sin mat kommer vi prata med honom hur dagen har varit och få lite kommentarer. Nu häller han då upp selleri och äppeldashin kan vi tänka oss, va? Det är 1,5 minut kvar. Vi drar oss tillbaka och alldeles strax ska vi smaka maten. Want some water? Take that walk now, baby. Yeah. It ain't gotta be the walk of shame, baby. But that's only baby. If you know the game, baby. Later I can't be the baby. One to blame, baby. But for now, take the walk of shame, baby. Yeah. It ain't gotta be the walk baby. Of shame, baby. That's only if you that's know my the sad game, face, baby. Later I can't be the one to blame, walk away with your head up, you know what I'm saying? Now, take yeah. The walk of shame, yeah. Straight slam, sleeping with pistols under my pillow. Yeah, break it, make she up naked, twisting up, sick of ripper. I beat that Thursday night and Friday morning. Låten hör i bakgrunden, alltså en låt som Leo själv har önskat att få höra till sin uppläggning. Och det är tid. Tiden är ute där. Leo den första finalisten idag har avklarat sina 2 rätter. Då har vi gjort den perfekt och nu fjällrödingen på exakt tid också. Det ska bli mycket kul att få upp Leo här så vi kan prata lite grann om hur dagen har varit och se vilka reflektioner han har. Jag tycker han såg nöjd ut så att det är inga problem att få hit honom. Jag tycker att vi alla här inne kan ge Leo Frodell en varm applåd för dagens insats. Som ni ser nu då så är det en helt ny jury som bedömer fjällrödingen. Juryns ordförande Fredrik Eriksson sitter dock kvar och håller ihop det hela. Mm. Juryn för dovhjorten har smitit upp och sitter i juryrummet och sammanställer sina siffror. Och snart kanske vi också får lite mat. Så fort Leo känner sig manad får han gärna komma hit. Men vi kan ju bara smaka lite innan så vi kan kommentera då. Så här ser det ut. Det här, jag tar... Häller på... Vi häller över det här, den ska ju smälta. Det måste vara detta som menas. Ja. Dashin här då. Det är en buljong så jag slår på rätt riktigt. Shiitake, selleri och äppeldashi. Mm. Så det är en liten annan variant. Är ni sugna eller?
Vi provar här. Ja, det blir en rökt smak där. Behaglig. Bra balans. Väldigt härlig asiatisk touch. Ja, precis. Provar vi här med som lite. Som vi sa då så har ju de här rätterna en helt annan teknisk nivå. Åh, oh, ja. Leo! Där kommer han ju. Ställer du dig välkommen. På smälter. I mitten här. Ja, ja, ja. Ja, du har ju mitt. Härligt. Hur känns det? Det här kändes jättebra. Ja. Det här kändes jättebra. Då har vi gjort den då. Men du förra då? Då har vi gjort en, ja, det var inga problem med det, men sen så ja, man har inte smakat och sen kanske det såg lite tomt ut. Ja. Inga problem så, men den ja. Vi tycker den smakade helt okej. Okay. Den funkar jättebra. Det är ju så för alla som tävlar idag, det är ju 3 timmar och ni visste ju inte vad ni skulle ha i morse, så jag menar det är självklart att du känner att den ser lite annorlunda ut jämfört med det här som är en helt annan typ av presentation. Ja. Mm. Berätta, tyckte Dovbjörn var fantastisk. Berätta lite grann om dina tankar kring den här. Rödingen ville hålla tillagningen så enkel och gärna klassisk som möjligt. Så den här ryggbiten har jag först gravat och sen rökt precis innan jag började lägga. Ja. Buken har jag kokt in i rödvins, vinäger och äppellag. Och den äts gärna med den här röda äpplepurén. Som jag gjorde i stort sett bara på äppelskal från röda äpplen. Medans den rökta äts med den rostade rotcellepurén gärna. Ja. Precis. Och sen buljongen blir som en särplockad buljong. Det är på rå äpple, rå rotselleri. Och sen är det torkad rödenskinn och torkad bonito. Som jag drar i, som man häller då över shiitake-gelén så de smakerna blandas. Vi gjorde det som en rann ut. Jättegott. Mm. Väldigt klina smakar det ju. Väldigt tydligt. Vad har vi den lilla? Den är först saltbakad och sen dubbelpanerad rotselleri. Mm. Så får man få något krispigt och varmt också. Väldigt häftigt. Är någon speciell tanke du har bakom denna eftersom du nu har valt att gå lite asiatiskt att säga? Ja, det ligger mig jävligt nära om hjärtat så att säga. Jag hade en annan rätt fram till dagen innan vi skulle skicka in. Som jag till slut bara, det här vill jag inte göra. Och så växte den där fram över natten. Jag tycker den här känns jättebra. Du har ju tränat med Martin Borg hela tiden. Hur har det funkat? Jättebra. Alltså. Skönt när man står den liksom 20 av 22 dagen så har man någon att stå där med. Liksom. Han säger att det är du som har kopierat honom. Får du väl se hans rätt sen. Ja, vi får se. Det är inte så många timmar kvar tills vi vet resultatet av allting. Nej. Du har gjort en fantastiskt bra tävling. 2 jättebra rätter. Det ska du vara absolut nöjd med. Ett stort tack Leo. Tack. Stora plats för Leo Frodell. Tack så mycket. Ja, det var alltså Leo Frodell som är den första finalisten att vara klar idag.